vård. Nu tar vi Guggenheim-frågan. Många frågar mig vad jag tycker om Guggenheim. Svaret är enkelt. Jag är emot det förslag som Guggenheim-stiftelsen nu har kommit med. Deras förslag är mycket dyrt. Och vi kan göra bra saker för konsten i Finland billigare med att använda krafter hemifrån, våra egna konstnärer, deras nätverk, deras idéer, våra egna institutioner. Men jag är inte Guggenheim-motståndare. Om stiftelsen kommer med ett nytt förslag som är billigare, om det kommer in mycket privat finansiering, då ska vi se på det förslaget mycket allvarligt. Det var det första. Sen en sak om de finländska fondernas andel i det hela. Nog är det viktigt för fonderna själva, men kanske mer allmänt för Finlands svenskheten idag, att fonderna verkar i enhet med sina stadgar. Och det är ju ett stort bekymmer att Guggenheim-finansieringen är svår att se som förenlig med fondernas stadgar. Men jag tror inte heller att saken blir bättre av att vi drar fonderna inför domstol, utan nu hoppas jag på att vi tar sitt förnuft till fånga i den här frågan.